Vad är ett Dodge-arkiv och vad kan finnas i ett sådant arkiv? Karin Vassara är en av dem som har valt att etablera sitt arkiv inom projektet AIDA, Arctic Indigenous Design Archives. Inom projektet så har vi arbetat med att etablera slöjdare, konstnärer och designers arkiv. Sådana här arkiv har inte funnits i Sápmi tidigare. Vi är vana vid att se Karin Vassaras plagg i showrooms och på catwalken. Vi känner lätt igen dem när vi ser dem i marknadsvimlet. Genom hennes arkiv så får vi möta en annan sida av hennes skapande. Inte det färdiga plagget, utan annat som har med hennes skapande process att göra. Det kan vara en toal, provbitar, etiketter, material, marknadsföringsmaterial, fotografier och filmer. Sånt som berättar om hennes skapande och hur hon tänker. När jag får en idé att designa ett plagg, idén har man ju regeln i huvudet innan man börjar. Men jag hör inte till de där som skissar. Jag har redan den i huvudet men jag kan inte skissa av den. Jag har inte den förmågan helt enkelt. Så det är väldigt, väldigt sällan. Och därför hittar ni inte så många skisser av mig i mitt arkiv. Men jag jobbar däremot så att när jag har fått en idé. Först gör man då naturligtvis ett mönster. Efter att mönstret är klart då syr man upp en toal, ett provplagg. Och istället för att skissa så brukar jag göra plagg som jag verkligen vill se hur den kommer att se ut när den är klar. Till exempel här har jag ju satt in paspaler i sömmarna. Jag har olika färger för det är olika material jag kommer att använda. Och likadant här på ryggen har jag också gjort exakt så som plagget ska vara istället för skisserna. Och för mig har det fungerat väldigt bra. Nu har inte jag gjort alla toaller så här för att ofta är det den första modellen som jag tar fram som jag har jobbat så här noga med. Och det här är, för mig är en istället för en skiss, då har jag den. När jag sen börjar jobba med det riktiga materialet, då har jag den framför mig på en docka och jag ser exakt hur jag ska göra. Så att skissen finns inte i mitt liv egentligen. Och då syr jag ju provplagg till allt jag gör. Jag har ju jobbat mycket mot beställningar. Då jobbar jag så att jag tar måtten av en kund och syr upp en toal. Och många gånger träffar jag inte de här kunderna utan jag får skicka den här toalen till kunden. Och då vill jag att de fotar när de har den på sig så att jag ser hur den sitter. Och sen också att de gör ändringar med nålar eller de kan till och med rita på de här vad som ska tas bort och så vidare. Och det har fungerat rätt så bra måste jag säga. Just den här kragen som jag håller i hand nu, det är den typiska jag har på mina jackor och pälsar. Va? Det är en sån här innekrage som jag har innanför huvan och sådär. Jag vill ju också experimentera väldigt mycket det här och blanda olika material. Och här har jag ju då sytt sälskinnsinlägg bara satt in i en huva. Det här har varit en huva till en jacka och sen är det ylletyg här. Så det här var en vadmalsjacka som hade inslag av renskinn och sälskinn. Och då fick vi lära oss någonting som heter galonering. Och galonering är ju det att man sätter en liten remsa av skinn emellan så här. Och dels för att spara material men också dels för att det kan bli vackert. Och många material går inte, bällingar till exempel som jag har sytt en päls av. Det går inte att sy ihop 2 bällingar så här utan man måste galonera den. Så att man kan fästa dem. Och på den pälsen syns inte den här galonen alls. Och likadant var det den här västen jag sydde i ren kalvskinn. Då hade jag ju bara ett ren kalvskinn. Och för att få en väst av den då var jag tvungen att galonera den. Och just galoneringstekniken har jag använt väldigt mycket under min
min karriär. Och likadant har jag ju jobbat mycket för det här och blanda olika färgnyanser av päls. Och det kan ju gälla, det här är ju säl, men jag har ju också blandat många andra sorter. Och sen var jag mycket för att jag experimenterade ju väldigt mycket. Och här har jag ju gjort de här trekanterna i samma skinn, fast jag har vänt på den så att de här trekanterna är mockade avigsidan. Va? Och det händer så mycket när man står och experimenterar så här, så att därför just det här med att skissa, jag upptäcker vad jag ska göra under arbetets gång. Det är inte alltid så att en skiss säger för mig vad jag ska göra, men jag måste ha materialet i hand, jag måste känna den, och därifrån kommer inspirationen vad jag ska göra med det här skinnet eller det materialet jag har. Först gick jag en beklädnadsteknisk på 2 år i Stockholm. Då sydde jag vanliga kläder, och sen när jag kom till Kiruna gick jag en konstnärsutbildning på 3 år och lärde mig att sy päls. Och det var mitt stora intresse, för att jag hade ju redan jobbat med päls bredvid min mor i många, många år. Va? Men att lära sig det från grunden, det var min stort intresse. För att jag då skulle kunna jobba med det jag gör idag. Och då fick man ju lära sig mycket. Va? Och jag lärde mig mycket om att sy minkpälsar och rävpälsar. Va? Men när jag var klar så kände jag att det är inte mitt liv det där. Va? Utan jag vill göra mycket mer av det som vi har här uppe och som hör lite till det samiska. Men det gick inte att sy traditionella samiska kläder, för att det fanns ingen marknad för det. Och min idé var att jag ville leva på det här. Va? Och då var jag tvungen att börja tänka om. Att hur ska jag ha det här samiska designen som kan passa till vem som helst. Och då började jag ju experimentera väldigt mycket. Och Hemgarvat Rensjön insåg ju att det blir så dyrt så det kan inte jag leva på. Och i det vevan i början på 90-talet när jag började så kom ju Kero med industrigarvade beklädnadsskinn. Och när jag var på studiebesök hos dem och började känna på de här skinnarna, då blev jag salig. Jag kände de här kan man göra mycket roligt med. Och det var där som en idé föddes att sy kläder i renskinn, i industrigarvade renskinn, men ändå att de är barkgarvade. Va? Jag registrerade ju mitt företag 1989 och då var jag i en ödelägenhet i Sikavåpio, 4 mil norr om Karesuando. Och då var det ju att man skulle hitta på ett namn till sitt företag. Och jag tyckte att jag hade ett jättebra namn. Det hette Nallokohti, Karesuando skinnateljé. Och på mitt visitkort så hade jag också en bild på en Nallokohti. Men det visade sig att det var inte så lätt. Och på den tiden fanns det något som heter nummerbyrån och de hade ju absolut ingen... Man kunde helt enkelt inte hitta Nallokohti och man kunde varken säga eller stava den. Så det kändes väldigt komplicerat att nå ut med det namnet. Till samiska kunder var den ju perfekt, men så bytte jag till Karesuando skinnateljé. Karin Vassara Karesuando skinnateljé. Och efter några år så skulle jag flytta. Och då skulle jag flytta till Kiruna. Och då kunde det inte heta Karesuando skinnateljé. Så att det handlar ju om att registrera om hela tiden. Va? Och därför, så till sist så tog jag då helt enkelt Karin Vassara. Och sen dess har det varit Karin Vassara. Man tänker ut ett namn att den ska vara, du ska flytta på andra sidan jordklotet och den ska ändå kunna stämma med dig och ditt företag. Så där gjorde jag liksom en miss, va? Men jag har ju fått lära mig från lite av alla mina miss. Och sen var det ju då dags att göra reklammaterial. Och den första fotografen jag hade till som gjorde material åt mig, det var Harry Johansen.
Vi fotade väldigt mycket i närområdet i Karesuando. Och det som var väldigt trevligt och bra, det var att det fanns gott om modeller där, va? Och alla var villiga att ställa upp. Så att vi fick väldigt fina bilder på mina kläder från våran egen miljö och bland våra egna modeller. Vi hade ju, alla de här bodde ju i Karesuando. Allting var så enkelt, fast det var ändå rätt så stort jobb att fota så här mycket. Jag hade ju den här foldern i många år. Tiden gick så gjorde man några nya reklambilder som vi här tagit då, när jag bodde i Kiruna, då kom det ishotellet var aktuellt och då fotade vi mycket på ishotellet. Jag har väl gjort 3-4 sådana här reklamblad. Och de har varit väldigt trevliga att ha med för att jag brukar alltid skicka med dem när jag skickar kläder och sådär. Sen har jag ju en del kändisar som jag har haft nöjet att få sälja åt. Och bland annat hade vi Bengt Lindström här. Här är jag och han på en marknad här i Kiruna, eller i Jokkmokk. Han köpte en sälskinnspäls en morgon, kom bara in och tog på sig den och betalade och gick. Det var fina kunder det. Och här har jag också gjort en päls till Ulf Lundell. Och det var så att han gav låten Öppna landskap till samerna. Och då fick han en gåva av SSR tror jag det var. Och han valde en sälskinnsjacka av mig. Och det var jag ju lite glad över. Sen när Sametinget föddes, höll jag på att säga, så sydde jag en kjol till drottning Sylvia. En skinnkjol och den har tembroderier som Pia Jannok har broderat. Jag och Pia har jobbat ihop när det gällde kläder och tembroderier. Den första jobbet jag fick egentligen, sån här specialjobb, det var av Anders Zombie från Tromsø. Han ville ha en kostym. Det var liksom lite över min... Jag hade ju aldrig sytt såna här kläder, men det var ett roligt jobb också, va? Man tog alla jobb man fick, oavsett om man visste om man skulle klara det. Han beställde också en lila skinnkolt. Det var ju också ett roligt jobb. På 90-talet så inledde jag ett samarbete med slöjdaren Pia Jannok från Harro. Pia är ju en jätteduktig att brodera i tembroderier. Och jag skapade kläder och då började vi jobba ihop. Först gjorde jag tillskärningen, skickade bitarna till Pia. Pia broderade dem, skickade tillbaka till mig och jag sydde ihop plaggen. Va? Och då tyckte Gustav Heika på Samefolket att han ville dokumentera det när vi började. Så därför fick jag en liten artikel därifrån. Kiruna kyrka fyllde ju 100 år för 4 eller 5 år sedan. Och då fick jag ett uppdrag också i en mässhake till det tillfället. Och jag funderade väldigt länge hur jag skulle jobba med den och vad jag skulle göra. Så jag satt ju många gånger i kyrkan och bara studerade vad skulle jag göra. Jag hade aldrig gjort ett sånt jobb och jag visste inte riktigt hur jag skulle gå tillväga. Men en dag så när jag satt där då fastnade min blick på altartavlan. Men ni som har sett den så är det ju så att det är ett stort moln och från det här molnet går det solstrålar ner så här. Och då tänkte jag att det måste jag ta med mig. Men hur jag skulle få solstrålarna dit, det hade jag ju inte riktigt hum om just då, va. Men jag skulle ju ha med kyrkans färger. Det visste jag om, det var ett önskemål. Men då kom jag på att tänka på Pia, att Pia kunde brodera de här solstrålarna från altartavlan.
Så då blev det ju så att, men jag började ju först jobba med toallen. Och här ser ni att jag jobbar fortfarande, jag gör toallen exakt. Då gjorde vi så att vi sydde den i kläde och silke, eller siden är det, och sen har Pia då broderat allt det här som sen broderar på. Biskopen skulle ju besöka då kyrkan också vid det tillfället. Så det var ju ett riktigt roligt jobb att få förtroende att göra den här mässhaken.